orka. Det är tre matcher till. Rensa! Nej! Rensa! Bra! Kom igen Sonnet! Nu Axel, ta någon! Markera grabbar! Markera! Bra Donner! Det är bra Matteo, täck honom! Kom igen Axel! Bra! Så, låt dem backa! Kom igen nu, en touch Abu! Bra Daniel! Gå Axel! En bra Simon! Noga med våra passningar, grabbar! Kom igen nu, killar! Dra lång boll! Gå Simon! Bra Simon! Axel, hjälp! Axel, häng med honom så han håller att passa! Bra Simon! Nu, stick Axel! Kolla Simon! Nej! Tänk på avstånd, grabbar! En mot Daniel! En bra Love! Bort! Gå Simon! Markel, höger upp. Om du kommer, du bara rensa. Abu du orkar, rensa! Ja! Kom igen Daniel, push på bollen! Hands! Ja, lugn! Filip tar den, gå längre fram då! Axel! Axel i mitten! Ni sticker direkt när han skjuter! Axel, kom! Ta med händerna!
Ordnung, Bro. Grabber, stå inte framför. Vad händer, grabbar? Axel! Simon, gå höger. Daniel, gå i mitten. Gå nu måste du gå in. Dra en lång boll. Bra! Såja! Gå, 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 gå! Touch, en touch! Akta dit! Kom igen, Axel! Axel leder pressen! Kom igen, Matteo! Bra, Matteo! Bra skott, Matteo! Bojan tar den! Vänta, lägg upp. Abo, tänk på honom. Få grabbar! Kom igen, Simon! Bra, Simon! Låt den gå! Bort! Ja! Kom igen, Jakob! Bra, Melke! Låt dem backa! Simon! Gå! Bra! Även om du inte med mig.
fram mitten. Står ju det där. Bra Daniel. Bra! Bra Simon! Backa hem! Jakob, täck oss! Här, tillbaks! Bra Simon! Bra jagat! Lugn, lugn, ingen fara, ingen fara! Det gör ingen Jakob, nästa gång! Axel Ujan, birini al! Bra Axel, fortsätt så. Jättebra. Pressa. Bra Axel. Välkes, lägger du. Hittar du Hans? Go! Det är bra Daniel!
Uf. Bra försök. Bakåt pass. På en axel. Bra försök. Upp med laget. Grabbar, det är blomma. Kolla, vi är mycket bättre än de här, ärligt. Grabbar, vi måste bara sätta läget. Grabbar, de hade en chans, då gjorde de ett mål. Grabbar, bra kämpat. Rensa. Lång. Bra. Lång. Kolla på axeln. Stig axeln nu. Bra Simon. Bra jagat. Bra Daniel. Så ja. Ingen fara. Kom igen Jakob. Lång, lång, lång. Visa dig Bojan. Tillbaka. Så ja. Svår! Tick-tacka! Simon. Möt, möt. Kom igen Jakob.
Doğa. Bosi, Bosi. Du hinne, du hinne. Bra försök. Du är snabb, hemma sig. Rensa, lugn. Ta med händerna. Skicka långt. Visa sig, Simon. Rup. Hemma, det gör ingen Love. Mät, mät. Gå, Axel! Det är ju där! Gå, gå! Simon! Du tar det! Bra, Simon! Bra! Det är bra, Simon! Gå, jag kastar! Akta dig! Gå, jag kastar! Bättre, höger upp! Gå, Axel! Bra sätt, Anna Gunnar!
Dedin, ta med hendene. Bra. Honor. Inga fara, varför? Filip. Gå se det. Inga fara grabbar, kom igen nu. Kom igen så lätt tunna. Akta dig. Hadi Aksel, durma. Grabbar, det finns tid, grabbar! Go!
Abo! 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 Mehmet siz tamam. Flagga mannen, titta hitåt! Jag kör det 3-0. Grabbar! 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 Grabbar!